jobbat en del med det här med rättvisefrågor. I och med att upphandlingen får ett ökat ansvar så ser vi också att upphandlingsavdelningen får ett ökat ansvar för det här med rättvisefrågor och sociala frågor i ett större perspektiv. Oftast brukar man prata om TCOs uppförandekod eller olika kriterier. ILOs kärnkonventioner bland annat. Vi vill fortsätta jobba med de här frågorna om rättvisa förutom kopplingarna till miljön. Inom trafiken så finns det idag en hel del problem i Borås. Vi ser ökade trafikmängder med den befolkningen vi har. Vi ser att situationen inte blir bättre även om vi har en ökning av kollektivtrafiken som ser mycket bra ut. I en annan utredning har jag fått en hint om att på 25-30 år så skulle Borås, om vi har tillräckligt mycket bostäder, kunna utvecklas med 30 000 invånare till. En trafiksituation med 30 000 invånare till i Borås kommun kräver att vi startar en utredning om hur man långsiktigt vill planera trafiken i Borås kommun. Den kommer utföras under nästa år. Vi kommer även att fortsätta med den här utredningen som från början var en ren utredning om spårburen trafik. Som vi nu istället har döpt till framtidens kollektivtrafik. Vi tittar på olika sorters kollektivtrafik och kopplar ihop det. Vi tittar även på cykel- och gångtrafik bland annat. En kartläggning om hur man säkrar cyklisternas situation under vintertid kommer tas fram under nästa år. Vi kommer även titta på möjligheten till att värma upp cykelleder med returvatten från fjärrvärme. Det ligger i det här uppdraget som kommer att tas fram. Inom kollektivtrafiken kommer vi även titta på hela del andra delar. Vi vill utreda möjligheterna för att ge alla skolungdomar oavsett avståndet till skolan ett skolkort. Det är inte bara en miljöfråga där man tidigt lär ungdomarna att åka kollektivtrafik, utan vi tycker också att det är en rättvisefråga. Andra frågor som det kommer jobbas med är bilpooler som även allmänheten skulle kunna använda. Det är ett miljömål som vi har haft länge men som inte har börjat utredas riktigt än. Den utredningen måste göras och vi får se vad det får för konsekvenser. Vi har även förvaltningen som i dagsläget använder mycket privata bilar i tjänsten där det finns behov möjligtvis för att man ska kunna ha lokala bilpooler. Investeringar kommer att göras i den fysiska miljön för kollektivtrafiken. Och det är tre stora investeringar, bland annat från den Sven Erikssonsgatan, Lilla Brogatan och anpassningar vid sjukhuset. Sen är det en bussgata, Sjömarken, Sandberget. I investeringsbudgeten så kommer vi fortsätta med det här med konvertera från el- och radiatorer, energieffektivisering och jobba med de frågorna aktivt. Sen har jag säkert missat en hel del små aspekter, men jag vill inte hålla på hur länge som helst så att jag har stannat. Då så, då lämnar vi bordet vidare. Tack. För Vänsterpartiet så har det varit viktigt att prioritera barn och unga i årets budgetarbete. Inte minst med bakgrund av det ekonomiska läget som vi har. Vi vet ju att satsningar på den generella välfärden som gynnar alla barn och ungdomar är extra viktiga för de som har det tufft ekonomiskt hemma. Det är en fråga om solidaritet eller om det är faktiskt att minska effekten av de klassklyftorna som finns. Feriejobb åt alla som vi redan har pratat om och att vi undantar skolan från sparkraven som Kerstin kommer att prata mer om är två viktiga sådana förslag. Men jag tänkte lyfta ytterligare några. För de riktigt små barnen så vet ju vi att Borås stad växer. Vi har ett stort tryck på våra förskolor och det har inte byggts på långa vägar så mycket som det har behövts. Vi känner alla till problematiken med paviljonger till exempel. Så under 2012 kommer vi att bygga en lång rad förskolor och vi har också valt att tidigare lägga ytterligare tre sådana här byggnationer. Och det gäller Hästra, Frufälle och Mjö.
som kanske inte ens börjar på gymnasiet. De kommer stå längst ifrån arbetsmarknaden. De kommer riskera att hamna i långtidsarbetslöshet. Och för första gången nu så väljer vi att ta ett helhetsgrepp kring uppföljningsansvaret för de här ungdomarna i Borås stad. Vi kommer göra så att vi söker upp och erbjuder dem en verksamhet i Ungdomens hus. Där vi bland annat kommer ha motivationsarbete men också möjlighet att pröva på ett kommunalt jobb under en 3-månadersperiod. Och allt det här gör vi i syfte att man ska motivera ungdomarna till fortsatta studier. Det kan vara på gymnasiet men det kan också vara på folkhögskola eller kanske komvux. Det här är dessutom någonting som hjälper till att trygga personalförsörjningen för Borås stad. Vi gör det här för att vi säger att kunskap är en rättighet. Vi vet att utbildning är en förutsättning för att man ska få jobb. Vi säger ju också att Borås ska bli en bildningsstad, men om man menar allvar med det så är det viktigt att man är medveten om att utbildningsvägen, den är inte alltid spikrak och den ser inte likadan ut för alla ungdomar. Så nu ger vi alla de som känt att de inte kunnat, orkat, velat eller fixat gymnasiet en ny chans. Och sen slutligen så skulle jag också vilja lyfta en av de ungdomsfrågorna som Tom tog upp här, och det gäller kollektivtrafiken. Under 2012 så ska vi utreda hur skolkorten kan införas till alla ungdomar i Borås. Och det är ju, precis som Tom sa, ett bra sätt att öka resandet, men framförallt så handlar det om ekonomisk omfördelning. Och jag tror att det här är ett förslag som faktiskt i praktiken kommer innebära en stor skillnad för våra ungdomar. Även de som inte har de rikaste föräldrarna kommer kunna få ett busskort. Det tror vi kommer göra skillnad. Ja, då så. Då är det Kerstin. Jag skulle vilja prata lite grann om skolan och jag skulle vilja prata lite grann om föräldraskap och kanske några små frågor till, eller små frågor till. För det första då med skolan så valde vi förra budgeten att göra en förstärkning på 20 miljoner. Vi hade hoppats att det skulle bli en förstärkning, men vi insåg sen att det inte riktigt nådde dit vi ville med det. Men de här pengarna, de ligger kvar nu i ram, så att det är ingenting som vi tar bort, utan de finns fortfarande. Vi väljer nu, när situationen ser ut som den gör med ekonomin i Borås, så väljer vi att freda skolan. Vi tycker det är väldigt viktigt och vi vill verkligen att så många som möjligt, alla egentligen, ska lyckas i skolan. Och ingen ska slås undan till, utan det är för oss väldigt viktigt att hitta lösningar för var och en. Och därför har ju vi redan detta året då, börjat att jobba med det här med läxia. Vi har haft lågskolorna och där blir vi i och för sig av med statsbidragen till det här. Men det är ingenting som vi kommer ta bort där nu, utan vi kommer fortsätta med det. För det ser vi som ett komplement till att när man inte får till det under själva läsåret så kan man behöva ta till lågskola och sommarskola för en del kommande. Så det är viktigt. En annan del i detta, det är faktiskt de signaler som vi möts många gånger av. Det är att det verkar som att det har lagts på mer och mer kringuppgifter på vår pedagogiska personal i skolan. Och därför vill vi ge ett uppdrag till stadsdelsnämnden att undersöka de här bitarna ordentligt så att vi får fakta. Vad är det som är vad i detta? Och sen också kunna åtgärda det så att lärarna ska göra det som är deras huvuduppgift, de ska nämligen jobba med att lära barnen. Och att det är den viktigaste biten, att få tid med sin huvuduppgift. Det tycker vi är jätteviktigt. En annan sak som vi upplever som vi skulle vilja göra, sätta igång, det är nämligen att i vår stad så har vi ett antal barn som varje dag får åka väldigt, väldigt länge i bil för att komma till en skola som passar dem. Och då pratar jag om de barnen som inte har hittat en bra, som vi helt enkelt inte haft en bra skolform i Borås. Neuropsykiatriska funktionshinder, många av de här barnen som har det. Där måste vi erkänna att där har vi inte alltid nått ända fram. Och därför vill vi under det här året utreda, kan vi starta en egen sån bra verksamhet här på hemmaplan? För det är faktiskt väldigt mycket så att många mindre orter än Borås har en egen verksamhet för de här barnen. Men vi har inte haft det. Därför får de sitta timtal i bil till väldigt dyra kostnader. Men inte annat, utan det är ju jobbigt för de här barnen att
tillbaka så länge. Och därför vill vi titta att vi skulle kunna starta en sån bra verksamhet här på hemmaplan. Sen kommer vi också jobba med att ta fram program för föräldrastödsstrategi helt enkelt för vårdnadsstöd. Hur vi kan stötta i föräldraskapet. Det är något som jag har pratat om i många år och vi ska vilja ta fram ett program för detta där vi kan jobba med att dels stötta i det normala föräldraskapet och där kanske också titta på hur vi kan jobba med när det blir mer kris, när det blir mer akuta situationer att kunna jobba mer, kanske genom våra familjecentraler som vi bygger upp, kunna jobba mer med där vi får bort mer av den här byråkratin, där vi sänker trösklarna för att fler ska kunna få hjälp utan att få känna sig utmålad. Det tycker vi skulle vara väldigt värdefullt. En annan sak som gäller också, eller som gäller kanske mer integration, det är att vi skulle vilja titta på hur man kan använda sig av så kallade fadderfamiljer för våra nysvenska. Att när man kommer till Sverige, det är faktiskt väldigt många av våra nysvenska som aldrig har varit i ett svenskt hem. Att vi skulle kunna se hur vi kunde jobba med att man helt enkelt får en svensk fadderfamilj för att på något sätt komma in och se hur det svenska samhället fungerar. Jag är också väldigt glad också över att vi fortsätter med den här verksamheten som vi har haft nu några år, nämligen familjekollo. Och jag var själv, jag hade möjlighet i somras att besöka detta familjekollo som vi har haft några år. Och det är riktigt så att man nästan får gås ut när man hör på de här mammor och barnen och berättar om hur fantastiskt det är att få komma iväg. Det är alltså någonting som vi erbjuder våra ensamstående föräldrar som kanske inte alltid är så lätt att få till någon semester rent ekonomiskt. Och då har vi erbjudit om det och det är någonting som vi fortsätter med. Vi tror att det är väldigt värdefullt när de här mammor och pappor och barn berättar hur de får göra